this season on Venice Beach. My name is Hannah Montezami. And I'm Sarah Montezami. And we live in Venice Beach, California. It is just like the movies. Jag tror att det blev ett ganska onormalt liv. Musiksessions till drinkar på stan. Han är en jättesnygg kille. Howie, min kille, han driver en vingård som heter Malibu Rocky Oaks. I'm the biggest fan. Mom, what is our boat name? It's Sweet Life. Jag har alltid drömt att bli artist. Det finns aldrig någon plan B. Alltså jag vill ha en utbildning. Jag flyttade till LA för att följa min dröm som skådespelerska. Tävling har alltid varit liksom min största passion. Om 5 år driver jag mitt eget företag inom mode. We're excited for the future of Montezami brand, that's for sure. Men jag och Howie har blivit lite ovänner. That's cool. You can be exactly who you want to be, and nobody's gonna like tell you otherwise. This violet sky, I've seen it before. It turns truth into lies. Oh, and I don't know how to stop, 'cause it brings back the feeling that I can reach the top now, even if I don't know how. It brings back the feeling that even if it all goes down, in the end I'll be Vi käkar lite frukost. Twin Man står i köket och lagar frukost nu. Good morning, babe. Good morning, babe. Jag heter Julia Bailey. Jag är 26 år gammal och jag bor med min man Scott i Venice Beach, Kalifornien. Jag flyttade till LA för 4 år sedan för att följa min dröm som skådespelerska. Mexican scramble, right here. We mix the eggs with tomatoes so they don't get so stiff. Did you go down and get so stiff? Tre månader efter jag flyttade till LA så hade jag en kompis i Stockholm faktiskt som skrev till mig upp. Du måste möta upp med min kompis Scott. Han ska vara jättebra för dig i din karriär. Han känner massa människor i filmindustrin. Då mötte jag upp med honom och ja, det var väl kärlek vid första ögonkast kan man ju säga. Are you happy to feed your wife? I am. I like to be fed, you know. Scott har berättat att 5 minuter efter han träffade mig så bestämde han sig att jag ska gifta mig med den tjejen. Vilket är helt sjukt. Nu ska jag och Scott ner till stranden och surfa lite. Bra sätt att vakna på. Började med att jag åkte till LA på besök. Skulle bara vara här över sommaren. Och fick en agent och en manager här. Och sen har jag varit här sedan dess. Först bodde jag med min kusin. Hon är skådespelerska. Hon heter Malin Åkerman. Hon började också i USA liksom, med hennes skådespelarkarriär. Alltså, utöver att försöka lyckas som skådespelerska så tar jag liksom mycket modelljobb och reklamjobb. För att det är det som jag tjänar pengar på nu. Jag är helt andfådd. Mina armmuskler är körda. Alltså jag skulle bara bli glad om jag kan klara mig alltså, ekonomiskt att bara jobba som skådespelare. Hey, don't you think I can see that you've been looking at me, that you've been staring at my face. We are the Montezami sisters. My name is Hannah Montezami. And I'm Sarah Montezami. And we live in Venice Beach, California. So you guys might recognize us from our mom's show, Svenska Hollywood Fruar. But now... we have our own show. Mm-hmm. So you get a little more of us. We're gonna give you a little tour of our home. This is our place.
trying to like find our style with our decorations, like make it more fresh, flowy, airy, beachy. White, beachy, you know the vibe. I love Venice. Everyone is just so welcoming and like cool, creative, interesting. It's like the best like period of our lives to live here too, because I feel like everyone is like in our age. Yeah, we're gonna try to get some photos around Venice. We want to go to Abbot Kinney. Well, I need to get pictures of these necklaces. So then we'll shoot first and then go to Abbot. Yeah. So we started blogging about 9 years ago. So we've been blogging for quite a while now. So after the whole like show started with my mom, we got approached by Vecco Ravine and Amelia to start blogging for them. We were like, oh, what's a blog? Like, it sounds cool. Now we're under the same platform. And it's just sarahmontesami.com and hannahmontesami.com. The best deal here. One number. We should be creepy. Put me in court number 4 by the beach. Oh shit, this is scary. Oh, God, there's gotta be a guy in there. Where do you think will be good lights? Once Instagram started, like, I never would have thought how big business would get. It's crazy. I can't believe like an app literally like changed the world. Like, it's so crazy. Sweden definitely started it. Like, that's like the birthplace, and like so many big bloggers came from Sweden. All right, so photo shoot done. That was maybe a little bit shorter than expected, but it's because both our hair. We had windy hair. It was not cute at all. I'm trying to make it work when we know it's not going to. So I think that means that it's time for a cocktail. We have a lot of things going on, tons of blog events. We have everything going on with Montezami Brand, which is our clothing line. So we're in production with that. And then our boyfriends are best friends, so we like go on double dates. I feel like we're all over the place, always doing something different. So you guys are definitely gonna get a taste of basically everything of Venice. Jag heter Sofie Agner och jag är 28 år gammal. Jag bor tillsammans med min man Hakim i Sunset Plaza. Typ ett område i West Hollywood där det finns mycket restauranger och nattliv och så. Hey, good morning Sophie. How are you today? I'm good. And you? Oh, well, thank you. Ta-da. Jag brukar sitta mycket och kolla på Netflix, spela lite schack. Hakim är den snyggaste mannen i LA. Nej, men Hakim är en fantastisk, karismatisk person. So what color do you think we should have in the second bedroom? No, I think you should decide for this thing, I think. I let you decide. Nu ska vi gå och kolla på hur det ser ut vid poolområdet och tennisbanan. Här spenderar många kvällar, så var det glasar av vin och sen till Mia Kuxin. Inget jag ska klaga på direkt. Det som är ganska coolt med den här byggnaden är att Angelina Jolie har bott här, Robert Downey Jr. har bott här. Ja, vem är Sofie? Jag skulle säga att jag är extremt sportig och väldigt spänningssökande. Jag tycker inte om när det är en så alldaglig vardag. Vad fan säger man? Svenskan är ju sådär liksom. Let me show you the tennis court. Det är det bästa som finns, en tennisbana där man bor. Det är liksom som en dröm som går i uppfyllelse. Jag har ju lite olika jobb. Till vardags så arbetar jag som marknadsföringsstrateg och lite då och då så hoppar jag in och gör lite modelljobb. Och på helgerna så coachar jag i tennis. Coming up on Venice Beach. Nu ska jag iväg och spela lite tennis med James Goldstein. Jag har precis fått den sista minuten casting. Okej, så jag har precis fått den sista minuten casting här, så jag har alltid med mig allting i bilen. Smink, andra kläder, man vet aldrig. Jag ska bara ta med lite smink nu. Jag ska faktiskt på en casting för en svensk film, men jag ska spela amerikanska.
Jag vet att de redan nu har liksom uttryckt lite grann att jag kanske ser lite för svensk ut. Så vi får se hur det går. Det är alltid skönare när man har liksom fått mer tid och man kan förbereda sig. Men allting i den här stunden är sista minuten. Jag insåg väl att jag hade någon typ av talang för skådespeleri redan som rätt så liten, tror jag. Och sen, det är klart, det är en färskvara, självförtroendet i det. Men jag känner att jag utvecklas hela tiden. Jag ska sätta mig på en coffee shop här. För jag måste sätta mig ner. Jag kan fokusera och liksom lära mig replikerna, skriva ner dem. Att jag inte behöver tänka på det när jag går in på castingen. Alltså jag har gått en del skådespelarkurser och teaterkurser hemma i Sverige. Och nu när jag är här så går jag på två olika actingkurser och har gjort det när jag kom hit. Men man lär sig hela tiden, man är aldrig fullärd. Okej, nu är jag utanför castingstudion, ska in här. Direkt när jag får castingen så är jag oftast lugn, men precis innan jag ska gå in så liksom börjar alla nerver bara spöka. Så det är supernervöst nu. Men så fort jag kommer in i rummet ofta så släpper det. Gör det inte det så brukar det inte gå bra, men jag hoppas på det. Så ser jag efteråt. Drömrollen för mig, jag skulle säga att det är väl två olika genrer som har varit jättekul att göra. Jag personligen så gillar drama, så komplexa dramaroller hade varit superhäftigt. Men sen skulle det vara jättekul att göra någon stor så här fantasyfilm eller någon sån här superherofilm, hade också varit superroligt. Okej, okay, jag är klar nu. Det gick jättebra. Vi får se, men det de ändrar om var, det kanske såg lite för skandinavisk ut för den här rollen. Vi får se, men det gick jättebra. De gav mig jättemycket bra feedback och så jättemycket bra saker. Det är skönt att det är över nu. Super, jag var stressad. Så skönt. Nu har jag precis varit på lunchmöte här på Beverly Hills Hotel. Och nu ska jag iväg och spela lite tennis med James Goldstein. På helgerna så jobbar jag då som tenniscoach och mina kunder är ofta män mellan 60 och typ 75 som är väldigt förmögna och vi spelar lite tennis. So how long have you been doing this TV thing? This is actually the first time I'm starting to film today. I'm the first one. Yeah, you should be honored. James Goldstein, han är en äldre man som spenderar mest pengar i hela världen på att kolla på basketmatcher. Play like Roger Federer. Jag spelar med James ungefär varannan vecka. Men när man coachar honom så är det lite svårt för han hör aldrig vad jag säger. Making me run. Det blir lite stelt liksom, det är lite tyst. Did you play anything since we played last time? Alla som jag coachar har sin egen tennisbana. Oftast är det på väldigt coola platser. In the hills somewhere. Det är ganska dyrt att spela tennis med mig. When I got the opportunity to buy this property, I jumped on it. I always wanted to have my own tennis court. There's just like heaven here. It's amazing. That was a good workout. I den här säsongen kommer ni få följa mitt spännande liv i LA. Jag kommer vara i massa mansions och coacha massa gamla gubbar. Beautiful! I'm crushing it! Jag kommer också hänga mycket i Venice Beach, för där älskar jag vara. Jag ska åka rollerblades och bara hänga där. Jag kommer hitta på massa hyss och grejer. Det är kul. Hello. Why is that like that? Hello, hello. These crooked. Yes, they are. Hey, all right, so we're off to an event. Oh, whoa. And have not seen this section. Uh-huh. Those are fun. Do we have time to make coffee? Yeah. So we're off to the Waldorf Astoria Hotel, and they have this amazing restaurant that we're going to be seated for and kind of get to meet the designer of the bags. I'll just hang out, enjoy a few little drinks and whatever. All right, we just got a coffee machine. Ooh, there she is. Hey, want some coffee? Yes, please. I can make some latte art. Oh, really? Say your design that you want. Flower.
filming for the other one. And that is your big white heart. Thanks, Anna. So what is this brunch that we're going to? Can you get off my butt? Not me, it's stuck to the car. So when we go to blog events, I don't think I've ever been to a blog event now that I've been like, oh, I don't know anybody, this is awkward. Do you want to see all the girls? Yeah. Show us the girls. I've made like great friends with all the blogger girls. Everyone's like so sweet and fun, and we're all kind of like on the same page and just like, you know, find the same things funny. So it's like, yeah, always good times at the events. Hannah and I, whenever we choose something, we always choose the exact same thing by accident. What I really love about living in Venice is like you can be exactly who you want to be and nobody's gonna like tell you otherwise. An hour later and we finally made it home. We've been driving since 10:30 this morning. We need to like sit and plop on the couch and just eat like some snacks. We're total California beach girls, I think. I wouldn't say like we're the typical beach girls. When you look at us, I wouldn't say like, oh, those are beach girls. Oh. Actually, yeah. Yeah, I would say so. Beach girls. This season on Venice Beach, guess who's going to Napa? Äntligen fredag! Och det här är Howies pappa Walt. Ska ut på playa!